Välkomna till lunchmusik i Sankta Ragnhilds kyrka. Idag ska vi få lyssna till en svensk kompositör från Gotland, Gustav Hägg. Han föddes 1867 i Visby domkyrkoförsamling. Hans pappa var orgelbyggare och vi kan ana att redan i unga år kom Gustav att fascineras av detta mäktiga instrument. Men han valde en annan bana än orgelbyggarens. Han blev fascinerad av själva musiken som orgeln kunde åstadkomma. Han begav sig till Stockholm och musikkonservatoriet där han utbildade sig till organist. Och han blev kvar i Stockholm hela livet och han dog 1925 och då var han bosatt i Adolf Fredriks församling. Sin tjänst som organist hade han i Klara kyrka i Stockholm, men han arbetade parallellt som lärare på musikkonservatoriet, först harmonilärare och sedan i orgelspel. Han blev känd som en mycket skicklig organist och kanske kan räknas som sin tids främste organist i Sverige. Lite kul detalj är att det var han som också gjorde Charles-Marie Widor och César Francs musik välbekanta och så att säga, tog dem till Sverige. Idag ska vi få lyssna till ett stycke som heter Cantabile och är hämtat ur hans orgelbok Fünf Stücke für Orgel, har opusnumret 22. Det publicerades 1903 och är tillägnat den danske kompositören Otto Malling. Varsågod.
Tag emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er för allt ont, och Herren före er till det eviga livet. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.